Den långvariga sommarvärmen uteblev i år i Sverige under den stora sommarmånaden. Under juli så hade vi både varma och svala perioder med en medeltemperatur som låg ungefär en halv till en grad under det normala. Det var framförallt i västra delar av Norrland mot norska gränsen som det kalla vädret höll sig kvar. Vid något enstaka tillfälle så blev det så kallt att det blev frost. Som lägst minus 1,7 grader i det beryktade kallhålet Börtnan i Jämtland den 29 juli. Några glädjepunkter med rejäl värme fanns det. Den 21 juli sköljdes i stort sett hela Sverige över av rekordvärmen. Och i småländska Målilla, som sedan tidigare svensk värmerekord, uppnåddes 37,2 grader. Vilket är den högsta noteringen sedan juni 1947. Antalet soltimmar för juli var ungefär som normalt enligt SMHI. Vann solligan gjorde Hoburgen på södra Gotland med 351 timmar. Sämst i Sverige var Storlien, Visjövallen i Jämtlandsfjällen med endast 121 soltimmar.